Min pantervän, jag vill inte chocka dig, men vad jag nu ska säga kan haka dig. Det är saker här i Indien du måste förstå, men ni ska ändra ritualerna, det kan du lita på. Väl, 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 så länge finns en tradition. Vi kallar en kastsystem. Man föds in i sin kast, det är inget att göra åt. Gör så gott man kan, bara trampa på i smeten. En gång fanns fyra kaster uppdelade i yrken. Man gjorde kastens jag, fästa svalt eller bara gneta. Kastsystem, det är ju vad man föds till. Kastsystem, vi bara nämner något. Kastsystem, en social position. Kastsystem, en del av indisk tradition. Det fanns brahminer, kshatrier, vaisyas och sudrar med. Det fanns så många, många andra, jag kan ej räkna av dem. Det kastlösa kom sist och illa behandlades dem. Den sociala rangen gjorde att de sist i raden kom. Det kallas oberörbar, stämplas som urin. En man som hette Gandhi sa att detta var ett fel. De fick en röra källan som vattnet kom ifrån. En röra mat för högre kast och åkte den i ån. Kastsystem, det är ju vad man föds till. Kastsystem, vi bara nämner något. Social position. Kastsystem, en del av indisk tradition. Gandhi tyckte detta var helt orättvist och grymt. Efter år av orättvisa kom Mahatma, det kan tro. Adoptera en oberövartös, tog familjen i sitt skydd. Sen ville regeringen avskaffa hela grejen och det var schysst. Sitta lag som de hoppas ska hindra kastdiskrimination. Och det var deras sätt att få rena. Kastsystem, vi bara nämner något. Kastsystem, en social position. Kastsystem, en del av indisk tradition. Det är vad man för till.